Jag tänkte mig ett lille hus och en lille häve. Det gick förkert väg. Det blir ett stort hus och en kempehäve. Och här bak till så är det ju en slags park som är tegnad av John Paulsen som är havekonsulent på Hävesällskapet i Svenborg. Och den grunden vill jag ju respektera så mycket som möjligt. Och att plocka fram formen, tydligheten i det här som har tegnat, men så vill jag förfölja också tillföra blomster och sånt som jag kan ligga i det, i detta sammanhang. Och så jag kan ju älska entrén till den här häven som går genom klippte böger. Det är en trang förelse som man kommer in i något som är hemligt. Och där inne håller jag på och är igång med att göra en lille, lille kortisgarden så man kommer bara få en käftsmäll av blomster och dufter och sånt där. Också med tranggång så man har det tätt och går sakta, alltså långsamt genom. Och så kommer man till de här fantastiska taxusarna som är fullvuxna nu. Och så som är ett slags portal för att komma in i häven, eller den egentliga häven. Och så är det bara en stor rymd, självfallet plän, men ändå. Och så med staudebädd och landskapet, alltså markerna långt ut och kunna kiga så långt som möjligt. Och det hela blir som en rund cirkel här innanför och det blir en pandang till den stora blodbögen. Och ja, jag ska ju helt enkelt bara gräva och få det klart. Och så är jag mest av min tid brukar jag ju ändå ute i kökenhäven och på gårdsplatsen. Utan den här bäckhäven, det är ju mer för fest eller jag sitter och spiser. Och visst det är någon afton är stilla och inte bläser från väster och solen skiner, då är det fantastiskt.